Vi sitter här tillsammans med Anita Mårtensson som på en minut ungefär har lyckats superskärma oss. Välkommen hit! Tack så väldigt mycket. Ja, tack själv för att du är här. Ja. Till vardags så gillar du att röra på dig och att läsa deckare. Och då frågar jag, har du läst Leif GW Perssons deckare som sitter här bakom dig? Tyvärr så måste jag erkänna att jag har inte gjort det, men... Jag får börja göra det. Du kan säga att du har det kvar, kan man säga. Ja, säger jag då som har läst det mesta han har skrivit. Absolut. Då har du någonting att se fram emot. Så kan absolut, man säga. Men jag brukar se honom på tv. Ja, det brukar jag också. Hörru, du ska få ta en lott. Okej, då tar jag den där, för jag har räknat fram den. Ja, okej. Okay. Tack. Och vilken siffra räknade du fram till? 13. Ja, bra. Mitt turnummer. Mm. Då får vi se hur mycket tur det gav här då, nummer 13. Ja, precis. Varsågod och börja. Tack. Det var precis som du sa faktiskt. Anita skärmade hela nyhetsmorgon på 30 sekunder. Du, hur rätt vi? Kommer du därifrån från början? Jag är uppfödd i... Edsbyn, med omnejd, lite småbyar. Pappa är ifrån Ovanåker och mamma är Dalkulla. Okej, okay. Vad är du då? Ja, blandras. Nej. Jag ska inte störa dig, du ska få skrapa här i lugn och ro. Det är så roligt att prata med dig bara. Ja. Så att, då ska jag säga 1 100 000 och 2,5 och 250. Mm. Är det en knallig lott? Nej, det går bra. Nej då, det går bra. Ja. Två på 1 000 000. Ja. 2 på 100 000. Två på 250 000. 2 på 2,5. Det är bra att du andas. Titta där! Yay! 250 000! Tack så mycket. Det är underbart, Anita. Nu kan du andas i vanliga andetag. Tack så mycket. Det var härligt att få träffa dig. Grattis. Ja. Tack. Det